Och mot Watford, att man säljer Troy Deeney, liksom, det, ja, det är ju helt oförlåtligt. Liksom. Du borde störa klubben stad. Ja, det är bara dumt med dem. Du borde relegeras redan nu. Liksom. Vad tycker du om Troy Deeney, Daniel? Ja, det är ju en underbar legend. En riktig klassisk engelsk spelare som har en begränsad talang. Varmt välkomna till Highscore tillsammans med Betsson. Idag har vi en favoritpanel, nämligen Philip O'Connor från Reuters och min gode Liverpool-vän Robin Billion. Mycket trevligt att vara tillbaka. Ja, jättetrevligt. Jag tänker hela tiden när vi har kört nu under säsongen att fan, nu kan ingenting toppa den här studion. Och sen så får jag veta från produktionsteamet där. Philip O'Connor ska komma in med lite engelsk brytning. Det är ju underbart. Det är så otroligt kul att vara tillbaka i rutan med dig, Thomas. Och framförallt att snacka lite fotboll. Och sen när Robin är med så tänkte jag, jag tar lite rött på mig idag. Bara liksom för men det svarta ger lite fel. Lite fel intryck. Jag kan inte gå fullt ut. Liksom. Men lite rött kan man ha. Det är okay. Hur är läget? Det är bara bra. Hur är det själv? Jo då. Nej, men jag tycker att det är bra. Jag tycker att vi har fått upp ångan, Robin. Det är andra gången du är här för den här säsongen, va? Andra gången, ja. Och Liverpool ser ut att ånga på. Många också på, ja, precis. Så det var ju en fin seger mot Leeds senast, även om det var dyrköpt med tanke på skadan på Harvey Elliott i slutet. Men har ju opererat så ska förhoppningsvis vara på väg. Mm. En lång rehab, men på väg tillbaka. Hur har det gått i resultattipset då, vill man ju fråga. Det är nämligen så att resultattipset.se rullar ju genom hela säsongen. Och vi är igång med vår Toto Balotto-liga. Jag vet att Premier League-podden kör ju sin knockout-liga som börjar väl gå in i någon slags viktig fas. Har du varit inne och kikat på resultattipset.se? Jag har inte varit det, för om jag går in på en sån sida, då försvinner all min tid. Liksom. Man lägger ner det och sen vill man se vem som är i topp och vem som har gjort vad och allt det där. Och framförallt innan det här programmet, jag vill inte färgas av liksom, dina tips eller dina tips. Nej. Jag håller mig för mig själv än så länge, men sen imorgon så är det klart, eller efter den här helgen. Nej, men det handlar ju om att man tippar alla resultat och man kan ändra resultat hela vägen fram till matchstart och sen så får man poäng då. Sätter man rätt resultat, ja, men då får man 6 poäng. Sätter man rätt tecken får man 3 poäng och så vidare och så vidare. Hur går det för dig, Robin? Det är lite så, jag har så mycket hjärta och känsla involverat i Premier League så det slutar bara i kaos. Liksom. Man vill att United ska förlora varje match. Jag kan inte sitta och sätta in liksom, de stora siffrorna. Nej. Så här gör jag absolut det jobbet, men de andra veckorna då. Ja, vi får väl helt enkelt se om hjärta har präglat dina tips. Vi ska gå in på Robins trippel här och vi börjar med en helt anonym match som jag tänker att du inte har något hjärta investerat i. Wolves mot Brentford. Där tror du på Wolves? Där tror jag på Wolves. De har ju skapat så att de hade kunnat göra 700 mål redan och hade ju en otrolig överkörning spelmässigt ett tag mot United för nu är väl det 2-3 veckor sedan. Men nu mot riktigt trötta Brentford faktiskt. De blev ju så hypade i premiären mot Arsenal och det kändes som att allt bara levde runt klubben och sådär. Men det var liksom nykomlingen som man gillade lite grann. Bara, och så hade vi publiken tillbaka och alltså man fick ju allt där. Men sen har de ju sett horribla ut efter det faktiskt. Det är väl typ defensiva med Ponne där. Alltså, ja, ska hålla upp och det är därför liksom 1-0 kommer det ju sluta helt enkelt. Men Wolves måste få utdelning nu så får de sina 3 poäng där också. Har du sett något av Brentford? Jag har sett en del av det. Jag är lite besviken på det. För du gillar ju Ponne om inte annat. Alla gillar ju Ponne, men framförallt det här tänket som de har med Moneyball. Liksom, att de ska använda statistik och analys och allt det här. Ska det se sådär ut? Man tror att men det blir ju lite bättre produkt om man liksom har bra information in så blir det man bra information in. Man tänker mittgillan liksom. Det är lite fart och fläck. Men är det inte ett klassiskt problem? Det funkar i Championship att outsmarta systemet lite med de här smarta värvningarna. Men det håller nog inte. Där måste till någon cynism och lite annat. Ett hantverk framförallt från en sportchef som givetvis använder sig. Men är det inte lite så idag att alla använder sig av statistik och analys liksom även från video och så vidare innan man värvar och sen så är det fingertoppkänsla och en smart och så är det bara vissa som pratar mycket mer om det än andra klubbar känns det som. Exakt. Så blir de analysklubben liksom. Men, alltså, jag tycker inte de har imponerat än så länge så Wolves får sin första. Men West Ham då? Andra matchen är nämligen West Ham Manchester United. Du har 1-3 än så länge i resultattipset. Vi ser var det slutar inför visslan då. Men du tror på United där?
Ja, och det, där har jag ju varit inne och pillat de senaste dagarna. Jag trodde absolut att West Ham skulle kunna ställa till det. Mer för United kanske, men Antonio utvisad senast, avstängd nu. Sen ändrar man ju sig kanske lite igår när man såg United igen på så här härligt Ole Gunnar Mané och bara vika ihop sig borta mot Young Boys i Bern. Men vad hände där egentligen? Nej, jag vet inte vad som är. Alltså, Ronaldo gör såklart mål på en målvaktstavla som han kommer göra nu 40 gånger till den här säsongen. Men sen direkt de får det röda kortet så viker de ner sig helt. Alltså. Det känns som att de ska spela på resultatet, men de är inte riktigt där än tycker jag, Manchester United. Så, faktiskt, de kan spela på ett resultat. På och det, de att 10 matcher. Spelarna de har kvar ska väl liksom 9 gånger av 10 ändå kunna vara bättre än de 11 Young Boys-spelarna i stort sett, känns det som. Men de gör en svag insats, men de får väl, det är ju det som en utomstående supporter som gärna ser att Ole Gunnar stannar i United, så har ju faktiskt det som har varit bra med honom är att han har studsat tillbaka nästan varje gång. Mm. Man har ju sett liksom Ole out, det trendar nu i 2-3 dagar och så gör de en insats till helgen ändå. Mm. Liksom. Så det, och det är, och det är den insatsen som är 3-1. Det är 3-1 mot West Ham och sen kan de förlora igen om någon vecka. Jag vet att Philip O'Connor, han tänker annorlunda kring den matchen, men vi återkommer till det. Det är din trippel Robin, det är Newcastle mot Leeds också som du har tagit med. Du tror på Leeds-seger. Ja, och det ska sägas, de imponerade inte mot Liverpool senast och de har inte varit så bra än så länge. Men här får de ju ändå sträcket på grund av att Newcastle om möjligt har varit ännu sämre. Mm. Samtidigt, Leeds läcker bakåt så jag tror de släpper in, men de, alltså det måste bli lite islossning för Bamford. Rafinha har ändå kreativiteten, så nu plockar Leeds också upp en viktig trea. Du har samma match i din trippel som vi alldeles strax kommer till. Jag ska säga det bara, Robins trippel 8-42 i odds. Alltså du går för de höga positionerna i highscore-ligan. Det är dags att kliva upp i toppen. Ja, men du tror på Leeds. Har du någon annan take på den matchen än alltså, det är mest, det är inte så att jag tror på Leeds utan att jag inte tror på Newcastle. Alltså. Jag kommer ihåg den här gamla Erik Hamlén, liksom, the operation succeeded but the patient died, som man sa på en internationell presskonferens. Liksom, att Newcastle är bara zombieklubb just nu och det känns som att de kommer åka dit mot Leeds. Ja. Jag tänkte bara på det kring Manchester United. Du pratade om Ronaldo, han sätter liksom en målvaktstavla. Han har inlett med 2 mål också i ligan. Fick ju den drömstarten som United-supporterna hoppades på. Tror du också att han bara kommer fortsätta här nu och att den här miljön passar honom perfekt? Alltså, jag tror det, men grejen är, man undrar hur resten av Manchester United kommer att reagera kring det här. Liksom. Hur mycket är de beredda för att offra upp över en hel säsong? Mm. Man kan göra det en lördag när han kommer tillbaka. All ljus är på honom, det är han som är stjärnan. Liksom. Men jag tror att det kommer att vara mycket mer komplicerat än bara att han kommer tillbaka så städar de av hela ligan. Mm. Alltså. Vi får se helt enkelt hur det blir med Ronaldo. Klart är att han gör väldigt mycket mål. Han kommer säkert göra det under hela säsongen. Hörru, vi går till din trippel, Filip. Du vet att jag leder ligan. 8-23 har jag som högst odd som jag har satt. Och det är historiskt bäst i det här programmet. Du går för första platsen. Det gör visserligen du också. Mm. Men om båda sätter så är det Filips trippel till oddset 9-43 som helt enkelt kommer gå upp i topp. Förutom då Newcastle Leeds som vi pratat om 3-1 så tror du på Burnley mot Arsenal. Faktiskt. Och därför, det är en sån typisk match. Liksom. Burnley brukar brunka gäng. De har ju fått kritik av Klopp lite tidigare för att spela så pass hårt, liksom, nästan över gränsen för det mesta. Och sen så kommer Artetas Arsenal som ser liksom, jag vet inte, så fragila ut. Liksom. Ja. De har ju inget självförtroende, de har ju inte så mycket framåt. Ingenting funkar. Så därmed tror jag, jag vet inte ens om det skulle vara en skräll om Burnley skulle vinna mot Arsenal. Jag satt och mässade lite med Jesper Hoffman och gänget på Dobb under Arsenals förra match. Och det såg så bedrövligt ut. Och Aubameyang också. Och det blev lite jinxigt då, för du gjorde ju Aubameyang mål. Men det ser ju inte bra ut även om de vinner. Nej, och det var ju liksom, där går de in med 0-9 i målskillnad och 0 poäng hemma mot Norwich efter ett landslag. Så bara, där kände jag ändå så här, men nu borde ändå få liksom reaktionen och att de ändå bara följer över dem. Mm. Men det finns ju inte i dem, så nej, det kan mycket väl. Vad säger du om hans Burnley 1-0 då? Nej, men den kan absolut. Burnley har ju faktiskt, de har släppt in en hel del. De har släppt in 3 mot Everton senast och så var det ju 2 eller 3 mot Leeds veckan innan. Så de har ju läckt lite och det är ju det man inte brukar se hos Burnley i alla fall. Så kan jag tänka mig att Dyche vill täppa till detta ordentligt och då kan de ju frustrera Arsenal. Så nej, 1-0 är inte. Det är inte du. Sista benet i trippen då. O'Crew, Manchester City vinner över Southampton. I resultattipset har du en tidig 3-0.
kan Southampton helt enkelt inte stå emot Citys magnifik offensiv. Jag har inte sett någonting. Jag har sett några Southamptons matcher hittills i år. Jag har inte sett någonting som säger att de kan göra mål mot Manchester City. Nej. Eller att de kan stå emot. Sen City också, så tror jag vanligtvis skulle de kunna vinna det här med 5 eller 6 eller 7-0. Men vi redan så här tidigt i säsongen så kommer vi att säga okej, när de väl har klarat av matchen så kommer de att bromsa. Det är bara okej, det är ingen idé att vi vinner med 7-0 nu för det är bara september. Så vi tar det här 3-0 så går vi hem så tar vi nya tag nästa vecka. Mm. Vad säger du om Southamptons inledning? Nej, de kommer lida av att Danny Ings försvann. Det var liksom ändå målgaranten. Den här Adam Armstrong som kom in från Blackburn gör mål i premiären och så känner man fan, de kanske har hittat det liksom, men det ser blekt ut framåt. Ja, så det blir jobbigt. Hörrni, vad säger ni om att vi tittar till listan? Jajamän. Vi gör det bara. Den som jag leder, så ni vet vad ni kämpar för. Ja, det är jag i topp där. Och, än så länge. Det är så mycket mer att kommentera. Alltså. Men Spurs-Chelsea 1-1 annars. Vi går till kupongrensaren, eller hur? Och det är Robin först ut. Spurs-Chelsea 1-1. Chelsea vann i Champions League också. Inlett bra. Känns som att Tuchel har koll på grejerna. Vad tycker du om Spurs? Spurs har ju också sett egentligen bedrövlig ut, tycker jag, spelmässigt. De fick ju med sig 3 raka 1-0 de 3 första matcherna. Och liksom det var ligaledning och det var klang och jubel. Mm. Och Ledley Kings knägänget gick igång och liksom, nu var det bara att marschera mot pokalerna. Vet du. Men spelmässigt så väntar man egentligen på att de skulle få den smällen som de fick mot Crystal Palace här. Sen såklart är det röda kortet som spelar och gör att siffrorna blir vad de blir. Jag råkar veta att i kommunikationen inför programmet så hade du Spurs etta. Nej, ja. Som en jätteskräll i så fall, absolut. Men jag kunde inte gå så långt längre. Man råkar veta vissa saker. Det är skräll tillräckligt här. Ja, men de har gjort det ganska bra hemma mot City till exempel. Och framförallt efter den smällen senast så tror jag att nu måste de ju bara täppa till det. Mm. Och Tuchel och Chelsea kommer väl vara någonstans i ett läge där är ett kryss okej på bortaplan här och så, och de liksom vill ju också helst bara hålla det lågt vad gäller resultat liksom. Så lågt, det blir inte målfest i alla fall. Jaha, neutrala Reuters-taken på den här matchen, vad är den då? Alltså, Tottenham har ju en sån kapacitet liksom. Jag tror att de kan få ut mycket mer än vad de har gjort hittills. Och jag tror att mot de bättre lagen så kommer de att ha, liksom mot Crystal Palace, alla har det svårt mot Crystal Palace, mot Southampton ibland, mot Burnley framförallt liksom. Men mot Chelsea så kommer de få spela lite mer fotboll. Så jag tror faktiskt att det här är inte alls omöjligt, det kan bli 1-1 i den här matchen. Mm. Robin, du tror på Manchester United-seger. Du tror att West Ham kan knipa en poäng här. Du har med den som kupongrensare till oddset 4 gånger pengarna. 2-2 i resultattipset. Nu ska det poängteras att jag valde ut det här innan Antonio tog sitt röda kort och blev avstängd. Och jag står fast vid det. Men vem ska göra målen nu då? Nej, men framförallt att det är just det här. Det är inte att West Ham ska göra någonting bra, utan Manchester United kommer göra någonting dumt. Och vi såg ju igår mot Young Boys, alltså Ole Gunnar Solskjaer, för en man som var liksom supersub, världens bästa avbytare, han kan inte göra ett byta in match. Vare sig spelarmässigt eller taktiskt. Han får ju alltid det fel. Och när du åker ner till London och ska spela borta mot West Ham, liksom, du måste kunna visa lite fingertoppskänsla som han inte riktigt är bra på. Låt oss komma ihåg, han kommer från Molde i Norge som hade mest pengar och bara städade av alla. Sen kommer han till United. Jag tror att han saknar det. Som också har lite pengar. Det är det jag menar. Manchester United har ju pengarna, men jag tror att han saknar den som Tuchel till exempel, har ju jättebra fingertoppskänsla, Klopp, att göra en taktisk förändring under matchen. Solskjaer har ju inte visat att han kan det än så länge. Och sen, om vi tittar tillbaka några år sedan Solskjaer tog över, de har ju inte så ruskigt bra facit, tror jag, mot just West Ham. Liksom. De har ju några segrar, men de har åkt dit några gånger också. Så det är därför jag tror att en 2-2 är inte omöjligt. Håller du med? Ja, så att säga, jag satt i 2-2-båten fram till att Antonio såg det röda där. Men efter vad man såg från United defensivt igår så det kan absolut... Och igår tänker du på... Champions League mot Young Boys, förlåt. Trycker in den lite i Manchester United-supportarna. De kommer att gilla det. Ja, exakt. Vi kollar till kupongrensartabellen där vi faktiskt har en ny tvåa. Jesper Arvidsson var med förra programmet och han satte då 5-15, kommer jag inte ens ihåg vilken match det var. Det var Crystal Palace, ja just det. Där vill man vara, va? Den Chiellini i topp från Premier League-podden. Och att Jesper Arvidsson kliver upp på andra plats, det innebär att få med en Jalkemo, han
åker ur topp 10-listan. United-tåget har redan spårat ur. Vi är typ 4 veckor in. Liksom. Det är ingen fingertoppkänsla. Nej, var ingen fingertoppkänsla. Nej, det är härligt. Ja, det är hörrni, nu blir det en högtidsstund för alla tittare och inte minst för mig. Vi ska prata med Daniel Olenklint. Ja, men nu har vi honom med oss, Daniel Olenklint, spelexpert, men jag vill också säga fotbollsanalytiker av rang. Min gode vän, hur är läget? Jo, men tack. Det är jättebra här. Fick ju se lite Champions League-fotboll igår, även om det var med en viss fördröjning. Tack för det, Telia. Men annars är det bra. Ja, men det är härligt. Det är många av oss som blev varse om det när matcherna skulle börja. Men du Daniel, nu ska vi snacka upp Premier League-helgen och din trippel som du kommer med. Jag tänker att vi kastar oss på den. Vi har inte varit inne på Liverpool Crystal Palace så mycket än. Vi tar det som första ben då i din trippel. 2-1 till Liverpool. Du tror på seger här, men trots allt tight. Ja, men precis. Jag tycker det finns två argument för att det kan bli lite tajtare än vad många tycker. För det första matchas ju Liverpool ganska tufft. Hade ju Leeds förra helgen. Alltid en intensiv match mot Leeds. Mycket springa. Och så har de ju Milan här i veckan i Champions League. Och sen väntar då Palace redan på lördagen. Och jag är inte helt säker på att Liverpool liksom gör någon av sina bästa prestationer för säsongen, om ni förstår vad jag menar. De kommer säkert att vara bra, men jag tror inte på någon maxprestation. Och sen Palace, ja, de var ju fullständigt fenomenala mot det. Visserligen ett skadeskjut i Tottenham, men det var ju ett kraftigt lyft i Palace i den senaste matchen. Ja, Crystal Palace, Liverpool, vi har varit inne på den lite tidigare här, och Crystal Palace prestation och sådär också. Håller du med Daniel? Ja, men absolut. Conor Gallagher framförallt har ju sett otroligt bra rivig ut i det här Crystal Palace-laget, och jag håller ju helt med att Liverpools viktigaste, alltså, vi är en Champions League-grupp nu som är så otrolig, alltså ett getingbo med Milan, Porto och Atletico, så den matchen i veckan kommer ju kräva sin prestation och sin energinivå. Så det blir inte, vi pratar inte sån här City städ av med 7-0 i alla fall. Men jag är kanske lite mer optimistisk än 2-1. Men, hur tänker du annars med Klopps historia? Tycker du att han roterar bra? Tycker du att han hanterar säsongerna bra med Champions League och nu när matcherna duggar tätt, Daniel? Ja, men relativt bra. Jag kan väl tycka att man backar Klopps karriär lite grann och väger in även Dortmund-tiden, så har han ju spelat en enorm höghastighetsfotboll. Det fanns väl en period där jag tyckte att Klopp kanske var lite för tuff på sina spelare, att det var lite för många matcher med hög intensitet, vilket gjorde att de ibland tappade lite fart i slutet av säsongen. Men jag tycker att han roterar på ett vettigt sätt. Jag tycker även att Liverpool klarar av att balansera spelet bättre nu än vad man gjorde när Klopp kom. Då var det nästan all in i varje match. Nu kan vi se Liverpool dra ner på tempot också och vara mer bollhållande. Så att, jag tycker sammantaget att Liverpool hanterar täta matcher bättre nu än tidigare under Klopp. Ja, man minns ju den tiden i början när Klopp kom och skulle köra sin tyska energifotboll, och det var baksidor och ljumskar som drogs var och varannan minut på planen. Ja, men det var ju helt otroligt. Vissa han kom ju mitt i säsong också. Absolut. Så de var inte förberedda rent fysiskt för det, men ändå. Ja. Jag tror det var då Marco Reus försvann och han kom tillbaka för typ 2 veckor sedan. Ja, och där har han ju pratat mycket om att alltså, Liverpools fördel istället för att ha värvat alla de här spelarna som många av konkurrenterna har gjort den här säsongen kan ju vara att man fick en så otroligt lång försäsong tillsammans. Många stjärnor som inte var på landslagsuppehåll eller med olika turneringar och så vidare. Så nej, vi hoppas att den matchningen och belastningen sitter. Men jag måste höja ett finger för Sadio Mané sist. Alltså, vad hade han? 10 skott och 1 mål. Alltså, den där killen måste rätta till självförtroende på något sätt. Liksom, sätt in honom i reservlaget, låt han göra 10 mål eller något. Ja, men alltså, på tal om rotera så var det sjukt att han var kvar på planen. Nu gör han ju sitt mål i 92 minuten, exakt, men ja. Det är sjukt att han är på planen i 92 minuten. Men, vad tänker du om det, Daniel? Ja, jag behövde 1 mål till på Liverpool där, så jag var nog lika frustrerad som den mest inbitna Liverpool-supporten där i soffan. Det var frustrerande att se. Både han och Chamberlain där hade ju en väldigt dålig dag på jobbet. Även om man är då, tack och lov, lyckades göra mål på övertid. Ja, vi får se om målen kommer mot Crystal Palace. City i helgen då, Daniel, de möter Southampton. Ja, det är ju lite fusk här. Pep hyllas ju, men jag tycker att han har en trupp som gör att till och med jag hade kunnat managera det här laget. Det är ju helt otroligt vilken bänk han har. Han kan rotera en 6-7-8 man, tror jag han kommer att skifta runt på i de här mötena. Man spelar ju då även i Champions League mot Leipzig. Och
En sån som Foden satt på bänken förra helgen. Kevin De Bruyne var tillbaka satt på bänken. Så att truppläget ser väldigt ljust ut i City. Man kommer återigen att rotera, men man är trots det minst ett huvud högre än Southampton. Mm. Vi går på sista matchen då i trippen. Wolverhampton mot Brentford. Vi har pratat om det i studien tidigare här. Wolverhampton som har skapat otroligt många lägen men inte riktigt lyckats att få in dem. Är det lite det du tänker inför den här matchen, att nu kommer de sätta målchanserna? Tre raka 0-1 förluster, det var ju helt otroligt. Skulle ju ha gjort både 2-3 mot både Tottenham och Man United framförallt. Fick ju en seger senast när man slog Watford på bortaplan. Jag gillar verkligen vad jag ser i Wolverhampton. Det fanns vissa frågetecken inför säsongen tyckte jag med ny tränare, men de har verkligen rätat ut sig. Wolverhampton imponerar stort på mig och jag blir mycket förvånad om laget inte slutar på den övre halvan av tabellen. Även om Brentford har sett stabila ut här som nykomlingar så tycker jag att Wolves visar mer. Och jag har en stark tilltro till hemmalaget här. Mm, det är din trippel. Om man vill rygga den så får man 3,50 på Betsson. Vi går också till kupongrensaren Daniel. Norwich Watford. Du pratade lite om något Watford där innan. Du tror på seger för Watford. Ja, men jag tycker att man ska flagga för att jag tycker att Norwich är lite för stora favoriter. Man kan ju säga argumentera för att Norwich har haft en tuff start schemamässigt. Det har ju varit både Liverpool och City och senast förlorade man mot Arsenal på bortaplan. Men jag tycker det finns stora brister i det där försvaret. Och jag tycker att Norwich är för stora favoriter då och tycker att det är en favorit i fara. Och man kan då spela antingen X2 eller till och med chansa med rak bortaseger. Vad känner ni? Det är ju den minst sexiga matchen på programmet här, alltså, så man kommer inte ha full koll på vad som händer där borta på Carrow Road. Nej, så är det väl lite. Men det känns som två rätt trötta gäng redan. Så. Jag tror, det finns ju ganska många, det finns ett par unga irländare i Norwiches lag där som jag har lite... Kom Irland! Det är klart att jag har bitit den röda mot den gröna nu ett tag. Men jag tror att liksom, de här unga spelarna som jag har sett dem i landslaget, jag har hört från landslaget, att de här gamla kommer att blomstra ut den här säsongen. Och precis som Daniel säger, liksom, att de har ju haft det ganska tufft i inledningen, men nu säsongen bäddas ner på ett sätt nu, så nu kan de prestera lite, så kan man se lite mer. Och mot Watford, att man säljer Troy Deeney, liksom, det är ju helt oförlåtligt. Liksom. Du borde stå i klubben stadg. Nej, det är bara ut med dem. De borde relegeras redan nu. Liksom. Vad tycker du om Troy Deeney, Daniel? Ja, det är ju en underbar legend. En riktig klassisk engelsk spelare som har en begränsad talang. Men jäklar vad tuff han är att möta. Och som ni är inne på, grabbar, det känns ju väldigt konstigt att han inte längre spelar i Watford. Jag är fortfarande i halvchock över detta. Ja, men det är härligt. Jag ser det. Din trippel får man 2,78 för, inte 3,50. Däremot så får man 3,50 för din kupongrensare. Alltså att Watford vinner borta mot Norwich. Daniel, jag säger stort lycka till i helgen. Så hörs vi på telefon här efter programmet, va? Tack för det. Ha det bra, pojka. Hej då. Ha det bra. Hej. Ja, men det är alltid härligt att ha med Daniel. Han brukar se det från ett annat perspektiv också. Han kommer från det matematiska spelperspektivet samtidigt som han ser så otroligt mycket fotboll. Ja, men också så mycket, mycket klarare och tydligare än våra supporter. Men sen neutral hela tiden in i det. Exakt. Men samtidigt kan han alltid motivera det han säger. Liksom, jag glömde fråga honom nu vem som kommer att göra målet för Southampton. Men jag vet att hade jag frågat det så hade jag fått ett vettigt svar. Ja, en omställning i 67 minuter. Vet du vad det bästa som finns här? Det är när Daniel tycker bra om ett lag. För då vet man, då har det gjorts en neutral analys. Och då kan man tro på sitt lag liksom, utan att jinxa det i tanken. Hörrni, ska vi kolla lite på hela kupongen i helgen. Finns det matcher som vi inte har pratat om. Framförallt så finns det två lag som vi aldrig pratar om i Highscore. Av någon jäkla anledning. Nästa vecka ska jag fan kuppa in det. Men hur som helst. Everton och Leicester. Vad händer egentligen? Är de helt ointressanta eller? Ja, men det är två för detta Liverpool-tränare i båda lagen. Brendan Rodgers och Rafa Benitez. Och Everton har faktiskt inlett starkt den här säsongen. Och jag tror faktiskt att matchen mot Aston Villa kan bli ganska kul. Aston Villa måste ju se till att visa att de har ett liv efter Jack Grealish nu. Liksom. Eller hur? Och det var så mycket intressanta spelare som kom in. Sen har de haft lite kaos här med Martinez och Buendia som är den här argentinska fällan borta i Brasilien och allt möjligt. Men nu ska det vara ordning och reda på det, så...
Jag tror det kan bli mycket mål på den Villa Park-matchen där Aston Villa Everton faktiskt. Ja, det är härligt att du har kryssat i 1-1 då. Du har ju tid att ändra. På resultattipset kan man ändra hela vägen från matchen. Exakt, exakt. Liksom, utgångspunkten är att det blir lika, men jag ska nog upp liksom till 2-2-3-3 där känner jag. Du tror på hemmaseger? Ja, Everton känns ju nästan, som ett nästan lag hela tiden. Liksom. Jag vill faktiskt att det ska gå bra för dem. Ursäkta det röda och hela biten. Liksom. Men jag känner många supportrar. Man unnar dem lite glädje någon gång, men det blir ju alltid nästan, och sen så lyckas de inte riktigt med det. Medan Aston Villa, de såg så bleka ut förra året när Jack Grealish var skadad där. Mm. Men nu, när du har helt tagit bort honom och du säger okej, han kommer inte tillbaka, han spelar i Manchester City nu. Nu måste de verkligen liksom ta itu med det, och det har de gjort på ett hyfsat bra sätt med än så länge den här säsongen. Brighton-Leicester då, där tror samtliga utom Daniel på borta seger för Leicester. Mm. Vad får jag för odds på att Leicester är där kring topp 4 och sen missar Champions League igen i år? Det får vi kika på. Det är dags för Leicester att liksom vakna. Det är lite som Atalanta i Italien. Vi fick in en Italien-koppling idag i alla fall. Ja, och så du vet, trötta Europa League-kvällarna på torsdagarna och så här. Liksom. Ja. Så det kommer... De kan ju få en vinst här, men jag tror inte Leicester är med i toppen i slutändan alltså, den här säsongen. Det är bara Jamie Vardy är ju trumfkortet där. Liksom, man blir inte en dålig spelare över natt, men man kan bli ett dåligt lag över natt. Men kan du inte bli för gammal till slut? Ja, till slut, men jag tror inte liksom, alla Red Bull, allt skit han har proppat i kroppen, liksom, nu smäller det. Liksom. Ja, till slut går man över den punkten så kommer man inte tillbaka. Men jag tror att när man ser honom spela nu för tiden, det är fortfarande lite klipp i steget och allt det där. Så jag tror att gör man lite ändringar här, och sen framförallt mot Brighton är ett sånt lag, man börjar snacka om att Graham Potter kanske ska till Arsenal nu. De är lite så här ojämna. De försöker spela den här fotbollen hela tiden, men det går ju inte riktigt hem. Och Leicester är ju lite tuffare än vad vi ger dem cred för. Absolut. Vet du vad man älskar? Vem älskar man? Man älskar att titta till listan som Christian Borrell en gång skaldade. Så vi tittar till resultattipset-listan. Alla som har varit med i studion historiskt. Vem har egentligen högst poäng av alla? Och har det hänt någonting? Ja, men det har ju såklart i toppen. Jimmy Jonevret, han tryckte till med 46 poäng en omgång. Och för er som inte har spelat in och testat någon gång så förstår ni hur svårt det är att sätta 46 poäng. Gugge Dahlin med 36 och sen då Jesper Hoffman, ny bronsmedaljör på listan. 33 poäng. Han tog över tredjeplatsen från mig. Jag ser att du är där och nosar på Leicester-positionen i tabellerna. Ja, vet du vad jag ska göra i helgen? Jag ska trycka till resultattipset. Maxa hjälp. Ja, nu efter det här programmet så har man ju fått så mycket information från er, från Olen och alltihopa. Bara ryggalt. Nu vet du vad jag är bra på? Jag är bra på att kanalisera det och sen så få ut det viktiga. Helt riktigt. Plocka. Man lär sig som krönikör på Expressen i 10 år. Då lär man sig liksom att plocka russinen ur kakan. Lite som Brentford alltså. Lite som Brentford. Hörrni, det har varit fantastiskt att göra det här programmet tillsammans med Robin Bylund. Stort tack. Stort tack. Philip och crew. Går det med Emma Hagot? Ja. Man fattar ingenting. Man fattar att det är resultattipset.se som gäller. In, skapa en liga med era polare. Ha roligt, så ses vi om någon vecka igen.